Tack så mycket för att ni är kvar här, ni som är här, därför det här är ett ämne som ligger oss varmt om hjärtat. De flesta människor vill vara med och utveckla samhället, och just forskning och innovation, det är någonting som är positivt och som vi alla är väldigt intresserade av. I den här en förnyad europeisk agenda för forskning och innovation så är det många möjligheter för oss som arbetar lokalt och regionalt att faktiskt ta en mer framskjutande roll för samhällets positiva utveckling. Den här riktar sig ju inte på någon specifik region, utan man tar faktiskt samhället i stort. Och därför så vill vi inte peka ut några speciella regioner, utan vi vill gärna att vi ska bygga tillsammans ett kunskapssamhälle, ett modernt och hållbart sådant. Därför så betonar vi gärna den ekonomiska, ekologiska hållbarheten. Och det är också bra att i den här agendan så finns det konkreta åtgärder för att fortsätta och förbättra forskning och innovation. Och det som också lyfts fram från kommissionens sida, det är att vi ska också hitta synergieffekter på de olika strukturfondsprogrammen som finns. Att vi ska försöka samordna detta för att få bästa resultat. Och hur de här kopplingarna då kan ske. Och forskning och innovation, det är verkligen inte bara någonting för näringslivet, utan också för det civila samhället och akademin förstås. Det är den här framtidsresan som vi har försökt göra tillsammans med kommissionen. Ni kanske undrar varför mitt namn finns med i de här förändringsförslagen. Det beror delvis på att vi vill ha samma gemensamma nämnare, samma begrepp. Och det är därför det finns med. För det har haft många andra rapporter som handlar om just det här ämnet. Så därför är det viktigt att vi har samma begrepp. Men vi vill också säga så här, att formuleringen i ärende 23, ändringsförslaget, är lite för styrande och detaljerad. Det är därför vi då inte vill rekommendera ändringsförslag 23. Men däremot så vill vi i punkt 26 ta med de punkterna som finns i 32, 33 och 36. Och därmed lämnar jag ordet till herr ordförande.